Jag vet inte hur era promenader ser ut, om det är du som är ute och går med hunden eller om det är hunden som är ute och går med dig. Så om du behöver kommer här 6 tips för att lära hunden att gå fint i koppel. Men du, kom ihåg det här med att gå fint i koppel. Det är ju inte ett naturligt beteende för hunden. Så vi kan ju bara börja med att ha lite förståelse. Och en annan sak, det här med belöning. Jag brukar säga att det som belönas upprepas. Så därför var väldigt noggrann med och väldigt medveten om vad det faktiskt är du belönar. Men mer om det sen. Nu över till tips nummer 1. Låt hunden göra sig av med sin överskottsenergi innan ni börjar träna. Tänk så här, hunden har legat hemma och vilat och sovit, kanske medan du har varit på jobbet. Då har den byggt upp massor med överskottsenergi som den väldigt gärna vill göra av med. Så när ni kommer ut på promenaden kanske det är lite svårt för den att direkt gå lugnt och fint vid din sida. Men om du istället, om du bor i villa och har en tomt så kanske hunden kan få springa av sig på gräsmattan innan ni går på promenad. Eller om du bor i lägenhet så kan du ta med en näve godis eller mat och kasta ut på en närliggande gräsmatta. Så får hunden nosa upp och leta efter den här maten eller godiset först. Då har den fått göra av med den här överskottsenergin, vilket kan göra koppelträningen mycket enklare. Tips nummer 2. Låt hunden göra av sig innan ni börjar träna. Alltså förlåt, men du vet väl själv hur svårt det är att koncentrera dig på någonting om du verkligen måste gå på toaletten. Så låt hunden få kissa och bajsa innan ni börjar med koppelträningen. Nummer 3. Belöna hunden på rätt sätt. Jag sa det förut i början av filmen att det som belönas upprepas. Så var därför väldigt noga med vad det faktiskt är du belönar. Du vill belöna hunden precis, exakt vid den sekunden som hunden gör rätt. Så när hunden går bredvid dig eller bara en liten bit framför dig med ett slakt och fint koppel där du tycker att den har en bra placering, då säger du bra och belönar den. Du belönar exakt när den gör rätt, inte sekunden efter när den redan har börjat dra i kopplet igen. För då är det ju det du belönar och det är ju liksom inte riktigt grejen. En annan sak du kan tänka på det är vart landar den här belöningen? Vart är belöningsplaceringen? För vi säger så här att hunden går fint vid din sida. Du säger bra. Hunden tittar på dig för den vet att när du säger bra så brukar det hända något spännande. Och så visar du att du har en godis som den får komma in till din sida och ta. Då har hunden en förväntan på att här vid din sida händer det roliga saker. Där får jag en belöning. Då kommer hunden mycket hellre vilja hålla sig nära din sida så att den har nära till belöningen. Eller om hunden går framför dig med slakt och fint koppel, då kan du säga bra och sen landar belöningen bakom rumpan på hunden. Då har hunden en förväntan på att där bakom händer det roliga grejer och mindre förväntan på att dra framåt, vilket oftast är anledningen till att hundar drar i kopplet, för de har en förväntan på att där framme händer det någonting roligt. Så fundera lite på när du belönar. Du vill belöna exakt när hunden gör rätt och vart du belönar. Vart lägger du liksom din belöningsgodis? Tips nummer 4. Var konsekvent och gå i cirkel. Vad menar du nu? Jo, det här är egentligen 2 tips i ett. Men om hunden drar framåt, då stannar du. Det ska aldrig löna sig att gå framåt eller att dra för att komma framåt. Så då står du still. Ja, men hur kommer man ur det här dödläget då, tänker du? Jo, men då kan man ju göra så att man går i en cirkel tillbaka. Då kommer hunden följa efter dig. Den kommer upp vid din sida, kanske går förbi dig innan hunden börjar göra fel då. När den är på en bra position vid din sida till exempel så säger du bra och belönar den. Så det är jätteviktigt, för det gäller all hundträning att vara konsekvent. Det är lite svårt för hunden att förstå om den ibland får dra i kopplet och ibland inte. Så om hunden drar i kopplet, då står du stilla
Och sen hanterar du situationen genom att gå åt ett annat håll eller någonting, men hunden får inte komma framåt. Jaha, säger du, men nu har vi ju faktiskt en verklighet att förhålla oss till här. Hur i hela friden ska jag då komma hem? Om hunden drar hela tiden och jag inte får gå framåt. Alltså en promenad kan ju snabbt bara bli begränsad till 10 kvadratmeter. Men då har vi ett tips här. Då använder du både halsband och sele på hunden. Så när du koppeltränar, då fäster du kopplet i halsbandet. Och då får den aldrig komma framåt om den drar i kopplet. Då tränar du och då är du superkonsekvent. Sen när du inte orkar vara konsekvent mer eller hinner, då flyttar du på det här kopplet från halsbandet till selet. Och då kan hunden få gå lite som den vill. Då lär sig hunden. När det är halsband, då är det gå fint som gäller. Sele, men det är lite friare tyglar. Det du kan göra då är ju också att du bestämmer att mellan de här 2 lyktstolparna till exempel, ska jag koppelträna, då ska hunden gå jättefint. Sen efter dem, då knäpper du om kopplet, sätter det i selet och så går ni en vanlig promenad. Och sen när du känner att nu kan vi nog köra en kort sträcka till, så bestämmer du hur långt ska du gå. Och så går du den sträckan, du kläpper tillbaka kopplet till halsbandet, koppeltränar den sträckan och sen när ni är klara, då byter du och sätter många ord här, sätter kopplet på selet istället. På så sätt kan du vara superkonsekvent när du koppeltränar din hund. Tips nummer 5, jag har sagt det här i andra filmer också. Bli inte arg. Tänk så här, du är ute och går på stan med någon och sen så börjar den där personen fräsa åt dig och skälla på dig och dra dig i jackan. Skulle du vilja gå bredvid den personen då? Nej, du skulle nog öka avståndet till den personen. Och precis så är det med hundar. Allt för ofta så ser jag människor som korrigerar hunden genom att tala om för den att nu gör du fel, och så blir man arg och snärtar till i kopplet. Det blir den där tråkiga kompisen på stan som hunden inte vill gå nära. Hunden tycker du är otrevlig, du är läskig och den kommer vilja öka avståndet till dig. Resultatet blir förmodligen att hunden drar mer i kopplet. Så, planera din träning så att du i lugn och ro kan träna din hund på ett positivt sätt. Belöna den när den gör rätt. Och gör den fel, ja då får du ju liksom fundera på hur ska ni göra så att det blir rätt nästa gång. Men bli inte arg. Och tips nummer 6. Tålamod. Alltså det här handlar om att lära hunden ett nytt beteende. Det är inte naturligt för hundar att gå fint i koppel. Så det här måste få ta lite tid. Tänk inte perfektion, utan tänk att varje träningstillfälle ska ta er lite närmre målet. Att hunden ska kunna gå fint i koppel på promenaden. Vi är väldigt fokuserade på att allt ska bli rätt direkt. Men tänk framsteg före perfektion. Lite svårt, jag vet det, för man är så himla otålig. Men i alla fall, nu har du fått jättemånga tips som gör att du kan träna koppelträning på ett bra, schysst och effektivt sätt. Om du gillar den här typen av filmer så glöm inte att ge den en tummen upp och prenumerera på vår kanal så du inte missar nästa film. Ha det så bra!